På vilket sätt skulle man kunna förbättra sexualundervisningen i skolorna? Ja, jag tycker att en otroligt viktig del skulle vara att man får bättre likvärdighet, så att det blir jämnare kvalitet. Och för det så behöver man ju ha en högre kompetens bland lärarna. Så att det är mer utbildning av lärarna och också då på lärarutbildningen redan att man tar upp de här frågorna lite kort. Har du någon andra förslag? Ja, det finns många saker, men jag tänker inte minst att bredda ämnet och handla lite mer om det jag kanske skulle kalla för livskunskap och särskilt kring relationer i stort. Hur får man relationer att fungera? Hur bygger vi någonting långsiktigt tillsammans? Det skulle jag önska mer av. Vi har haft ett samtal er emellan som också handlade mycket om just RFSUs arbete i skolorna. Och du är rätt kritisk mot en del saker. Ja, det stämmer. Jag tycker att det blir allt för ensidigt i många av materialen. Jag tror också att det här väldigt tydliga fokus på normkritik som ju ligger i hela vårt samhälle idag. Men att det inte räcker. Vi måste också bygga andra mer konstruktiva bitar. Vad säger du, Hans? Tycker du att han är lite bromskloss för utvecklingen? Nej, inte bromskloss, det tycker jag inte, men däremot så tror jag kanske inte att det är den vägen att gå. Att prata om relationer tycker jag är en självklar del, och det har RFSU alltid också tyckt. För vi har ju kritiserat också att undervisningen ibland är för biologisk eller inriktad på könssjukdomar och oönskade graviditeter till exempel, eller kroppen. Det är ju självklara delar, men man behöver också sätta in allt det här i ett sammanhang. Ja, just relationer, hur vi är mot varandra. Men normer är också viktigt att diskutera. Därför att normer begränsar också människor i sina livsval. Men vi ska också titta på dem. Det är inte så att normer i sig är fel. Så är det ju inte. Utan vi ska titta och granska normer, vad de har för påverkan på människor. Och samtidigt noterar jag då att många normer som är ganska viktiga och konstruktiva i min värld, till exempel normen om trohet, normen om kärlek, normen om tvåsamhet, ganska ofta, mer eller mindre uttalat i alla fall, ifrågasätts i era material. Och det tror jag är olyckligt. Jag tänker också på hela det här med internetpornografin som har blivit en sån stor del, inte minst av många ungas vardag. Jag tror att det är liksom en x-faktor i hela ekvationen som ställer till det på så många sätt, och det skulle behöva jobba mycket mer aktivt. Och så själva pornografin som x-faktor? Ja, att liksom den har kommit in, precis. Och förvrider många av de här bitarna. Jag tycker att man ska diskutera pornografi, samtala om det och granska de bilder av sexualiteten som finns där. Men det är också viktigt att titta på andra bilder av sexualiteten. Hur gestaltas det i spelfilmer? Ja, i spelvärlden också, dataspel till exempel. I dokusåpor och så vidare. Hur framställer vi också idealbilder av sexualitet, av relationer, av kärlek? Hur ser det ut? Och på vilket sätt stämmer det överens med hur vi faktiskt också känner och tänker och vill leva? Så det här är ju oerhört viktigt att prata om. Jag skulle bara säga att vi ifrågasätter inte kärleken i sig och inte tvåsamheten i sig, utan vad vi behöver visa är ju också den mångfald som är, och att människor tänker och tycker och känner olika. Det är ju någonting att alltså det behöver vi prata om.